efter finfina trepoängen mot Norrköping så kammade laget noll mot Kalmar hemma. Dock utan inflytelserika. Här är Isak Bergman Johannesson och så snabbe Almqvist som river åt sig bollen där igen. Och Dahlberg kommer ut och gör en lysande räddning för BK Häcken i det första ingripandet i en allsvensk matchen 20. Här nu för Norrköping med Fransson som drar på och så får han rädda igen Dahlberg. Vilken start! Och sen iväg utan Rasmus Lindgren. Åker vi åt andra hållet. Ja, här kommer Ahmed Yassin. Maximanovic lämnar den till Bergman Larsson. Och Lauritsen kommer och studsar den precis utanför. Och Lauritsen faller i den duellen också. Men Häcken har vunnit boll. Och här är Leo Bengtsson. Och här borta är Ekpolo som inte riktigt får ordning på den. Och får in en låg boll ändå. Nyman lämnar tillbaka till mittfältaren. Haksabanovic igen. Prövar skott utifrån då. Det är inte skitdåligt om det så. Här kommer en bra chans för Alexander Söderlund. Ska skicka in till Irandos. Han får inte hål på Pettersson där heller. Dök de upp. De är full karatiga målchanserna direkt här i den andra halvleken. Tern. Nyman vinner duellen. Finns hjälp av Yassin här. Här är jag. Och här är Sota. Bra chans för Häcken. Får ingen träff där. Fransson och Bergman Johannesson. Och så fram, han drar igenom till Almqvist. Och så kommer den där. Precis utanför. Och Pontus Dahlberg får göra den mest kvalificerade räddningen den här matchen. Även om han har gjort många. En av dem är Tern. Bergman Johannesson kommer på utsidan. Här kommer han. Och här på bort kommer Almqvist. Störtar. Här är Leo Bengtsson. Bengtsson avslutar. Vilket drömmål av Leo Bengtsson. Var kom den bomben ifrån? Norrköping som käkat upp Häcken stora delar av den andra halvleken. Och sen kliver Häcken upp. Och Leo Bengtsson skickar iväg en projektil som innebär 1-0 för Häcken. Utan plats. Wahlqvist för Norrköping. Och här är Lauritsen. Där är ju Lauritsen och där är chansen för Norrköping. För denne målfarlige back att göra mål igen på Häcken. Titta vilken möjlighet han får. Och här, boll för Nyman. Och nu för Sema. Och vart hamnar den? Och Sema en gång till. Och Salenius. Söderlund. Och där är det över. Vi sa att det var viktiga tre poäng som stod på spel i den här matchen. Och på